Hej och välkomna till Los Angeles. Stan som aldrig sover enligt mig. Om vi tittar ut här över fältet så ser vi vackra blommor. Det är som stan i sig. Det är en vacker blomma i en fin oas. Ursäkta. Jag heter Kent Jonsson och Isa får följa med mig på en resa genom stan här nu. Eller i alla fall ut med havet. Jag är ju hemma där egentligen. Men nu är jag på land. Det är så himla kallt i vattnet. Jag har aldrig varit med om ett förut. Du, filma mig nu då. Så Kent Jonsson rapporterar från Los Angeles. Har du stängt av kameran nu eller? Har du stängt av? Stäng av då! Ja, det är inga dåliga djur här nere i hamnen. Där ligger det med en av mina vänner. Ser ni? Det är Lennart. Han tycker inte om att det är kallt i vattnet. Det gör inte jag hemma sen säger jag. Så den är ju på land. Ja, och där har vi Lennarts bror. Ja, det är konstigt att det är bröder när det är olika sorters djur. Men vad sen gör det? Det är bara gilla läget. Kent Ove och Bertil är det. Hallå? Lennart? Lennart? Han ligger och söver. Det gör han alltid. Det är så kallt i vattnet att jag vill inte hoppa i. Så det är bättre att vara här på land. Och gå och äta något gött. Det kanske vi ska göra. Om vi tittar lite noga så ser vi den amerikanska flaggan där uppe. Ser ni? Den är röd, vit och blå. Jävla lax. Den sätter sig i halsen. Jag tror inte att de slöra heller. Ja, det var det. Det var den resan till Los Angeles. Ja. Vi hoppas jag får roligt med mig i Kent Jonsson. Nästa gång så är vi bara i Las Vegas. Då spelar jag bara pengar. Det blir inte roligt det. Hoppas jag blir av med röjfosta då. Den vill den inte ha.